som var känd i hela socknen som en satans ragata. Hon hade gått och dött, den här människan. Och dagen efter, nere i handelsbon, så stod nästan hela socknen och pratade om denna fruktansvärda människa som hade gått hemad. Men då tyckte grannmoran till Morstina att det gick väl lite väl långt i alla fall, så att hon tyckte att några försonande ord borde man ju kunna säga om Morstina. Så hon säger då att ja, hon var ju i alla fall snäll vid djur. För en gång såg jag hur hon böjde sig ner och smekte en katta efter ryggen med hårs. Besöka läkaren. Och de visste ju ingenting om mediciner och behandlingsrutiner och sånt där överhuvudtaget. Men sen efter ett tag så blev gumman väldigt krasslig, så hon var tvungen att åka in till stan och besöka doktorn. Då gjorde hon det, så kom hon tillbaka. Då sa mannen att, ja, vad sa doktorn då? Ja, han sa att jag hade för hög sänka. Jaså, det är för skit. Prat, så kom. Sänkan sitter fan lite högre på dig på andra fruntimmen. Ni har väl hört det att de har ändrat rutinerna på SAS plan till Köpenhamn? Nej. Det har inte hört. Ja, man kan få sig en whisky, men isen får man ta själv från vingen. Det var en liten bakterie som simmar runt i en blodåder och så jävligt bakis och risig. Och så kom det här en liten bakteriekompis och simmar förbi så här och kollade. Fan vad du ser risig ut. Ja, jag tror jag har fått en släng av penicillin. I alla fall, man kan ju ta en annan historia då. Det var en annan jag hade preparerat för. Jag har en kompis, han är läkare. Han jobbar i Vagnhärad. Det finns de som jobbar där också. Och han jobbar där, så var jag besökte honom. Och då sa han, hörru du, hur går det bra för dig det här? Ja, det går fint. Inga problem med det här. Jag gör snabba undersökningar, så går det fort på en gång, kula då. Du kan stanna kvar och titta hur man gör. Det kommer in en mycket gammal dam. Och han sa, ska se på en snabb besiktning här. Så hon kommer in. Och han ser den här damen, hon kommer in. Ja visst. Och han talade på vänster brösthalva så här. Säger 80. Och så tar han på nästa brösthalva här. Säger 80. Och så tar han den i brallorna så här. Säger 80. En. Avenyn i Göteborg, och det var på den där tiden när Tage Erlander var statsminister, och när de går där så möter de plötsligt Tage Erlander på Avenyn, och då så säger Carl, hej på dig du Tage, hur mår du idag då? Tittar Tage upp och så säger, nej men hej på dig Carl, jo tack det är bra, hur är det själv då? Jo det är bra, säger Carl, och så går Tage vidare, och Oskar han tittar lite på Carl och så säger, känner du Tage Erlander? Ja, visst gör det, säger Carl. Nej, då väntan, känner du så fina människor? Jajamensan, säger Carl, jag känner kungen också. Nej, det tror jag inte, säger Aspar. Jo, vi tar tåget upp till Stockholm så ska jag visa dig, känner kungen. Ja, det gör de, tar tåget upp till Stockholm, och så när de går på Norrbro där så kommer plötsligt kungen. Och så säger Carl, hej på dig du kungen, hur är det idag då? Ja, men det här är på dig, Carl, säger kungen. Jo, tack, det är bra. Hur är ni själva? Jo, det är bra, säger Carl. Och så går kungen vidare. Och då så blev Aspan förstås väldigt imponerad. Och då säger Carl att ja, men det är klart att det är roligt att känna kungen. Men påven känner jag ju ännu bättre. Så de tar nästa plan ner till Rom och hamnar så småningom på Petersplatsen. Där är det precis smockat med folk. Men de lyckas tränga sig fram till påven, och Carl säger så förstås att hej på dig du påven, hur är det idag då? Nej men hej på dig Carl, säger påven, hur är det själv då? Jo, säger Carl, illa bra. Ja
Ja, men Carl, du måste följa med mig upp på balkongen här och vinka åt folk. Ja, ja, visst, säger Carl, det är klart, det gör det. Så han går med Poven upp på balkongen där, och Osborn, han går ut och ställer sig på Petersplatsen och väntar. Och så småningom så kommer de där två figurerna upp på balkongen, och så står de där och vinkar till folket så där. Och då så känner Osborn en hand på sin axel, och så vänder han sig om, och där bakom honom där står det en liten japan. Säger japanen så här: ja, förlåt mig min herre, men vem är det som står bredvid Carl på balkongen där? Ja, Torpar Emil, han skulle för första gången i sitt liv skärmbildsundersökas. Så han hade alltså på morgonen då tagit bussen in till lasarettet in i stan, och efter undersökningen är klar så klär han på sig sina kläder igen, och när han precis är klar så kommer in en sjuksyster och så säger hon: ja, förlåt mig, ursäkta mig, men vi måste stanna så att vi får ta en plåt till, för att den första plåten här blev alldeles svart. Åh, jesses, då säger då Emil: fick ni med själen också? Jag har ett par skor, storlek 38. Expediten tycker att, ja, men storlek 38, det är ju alldeles för litet för er. Men han är envis, han vill ha ett par skor storlek 38. Han får det, han pressar in fötterna i de här skorna, och så stapplar han iväg. Han har väldigt svårt att gå, men han lyckas ta sig iväg från affären. Nästa dag då så ser expediten den här mannen ute på stan på en gata, där han stapplar fram och tar stöd mot husväggen så här för att överhuvudtaget kunna röra sig. Ja, hon kan ju inte låta bli annat än att gå fram och fråga honom: men varför i hela fridens namn har ni så små skor när ni lider så av det? Du, säger killen, du, min fru har just lämnat mig, va? Jag fick ett vykort från Italien igår, hon mår utmärkt. Min son, han sitter i fängelse. Min dotter, min förtjusande lilla dotter, hon är 13 år, hon är gravid. Så det enda roliga jag har nu för tiden, det är när jag kommer hem på kvällarna och får ta av mig skorna. Så kom han till en liten avdelning där det bara låg tre soldater. Och han gick fram till den första och frågade: ja, vad är det för fel på dig, soldat? Ja, jag har hemorrojder, general. Ja, vad tråkigt. Ja, det är hemskt tråkigt, general. Det är fruktansvärt tråkigt. Jaha, och hur behandlar man er då? Ja, man penslar med lapis. Ja, men det var väl bra. Ja, det är mycket bra, general. Det är väldigt bra. Jaha, vad har ni för ambitioner? Vad är er högsta önskan? Det är att bli frisk, general, så att jag kan bli en stor general som ni, general. Men det låter väldigt bra, soldat. Så gick generalen vidare till nästa soldat och frågade honom: ja, vad är det för fel på er? Ja, jag har hemorrojder, general. Ja, vad tråkigt. Ja, det vet väl jag att det är tråkigt. Det är tråkigt att ha hemorrojder, herregud. Jaha, vad får ni för behandling då? Ja, de penslar med lapis. Utmärkt, utmärkt. Ja, det går väl för sig. Ja, vad har ni för ambitioner? Vad är er högsta önskan? Det är att bli frisk igen, general, så att jag kan gå med i armén igen och kämpa för mitt land, general. Utmärkt, utmärkt. Så gick generalen till den tredje soldaten där och frågade: vad är det för fel på er då? Ja, ont i halsen. Ja, infektion i halsen. Jobbigt, prata, ont i halsen. Jaha, och vad får ni för behandling då? Ja, de penslar med lapis. Jaha, utmärkt, utmärkt. Och vad är er högsta önskan? Det är att få bli penslad först. Ja, men det var en gammal... Jag förstår inte varför jag kommer in på gamla damer. Det är väl några klasskamrater. Men i alla fall så... Det var en mycket gammal dam. Hon var utsatt för en trafikolycka, en fruktansvärd trafikolycka, en otrolig trafikolycka. Så när de kom in på akuten på Karolinska, de visste inte var armar och ben satt. De kunde inte se skillnad på armar och ben, var de skulle sitta. Hon var helt massakrerad. Och då säger överläkaren där, det är han som bestämmer där uppe. Det är hård hierarki alltså. Du är läkare, ja. Ja, just det. Ja, du vet. Ja. Men i alla fall så han sa, det här är ingenting att göra åt. Man kan inte göra något åt det här. Jo, men då fanns det en underläkare där som heter Arvidsson.
Alltså, men kan inte jag få försöka sätta ihop den här tanten? Jag menar, jag har ju gått mikrokirurgi och mikroplastik, allt vad gäller mikro och allting. Så jag har ju gått alla kurser nu. Ja visst, har du varit ut som AT-läkare? Ja visst, jag har gjort allt. Nej, men i alla fall har gjort allt det där. Det är ganska, ja, men jag har gjort faktiskt allt det. Ja, det är klart, kan du sätta ihop den här tanten så får du göra det. Jag kan inte hindra det, säger överläkaren. Så han sätter ihop den här tanten. Och sen åker han bort på semester. Och kommer tillbaka efter 2 månader och sitter då och fyller i någonting ur Socialstyrelsens memorandum. Och tittar ut i den här... Ja, du måste vara läkare, hör du, vet hur det går till. Jo, men i alla fall så tittar han ut där i sjukhusparken. Och där sitter den här gamla fru Ekström. Som han då har lappat ihop. Så jag måste gå ner och fråga henne hur hon mår. Så han går fram, han går ner dit och så säger: God dag, fru Ekström, god dag. Hur står det till? Det är bra. Det är fint och härligt väder och allting är underbart. Men hur vet ni att jag heter Ekström? Ja, det var jag som opererade när det kom in för den här svåra olyckan. Ja, så var ni det. Det är så skönt att få vara med ett tag till. Ja, det var väldigt snällt. Ni har inga problem efter den här olyckan? Nej, det är så bra allting. Allting är precis som var. Ja, det är så fint. Det är så härligt. Ja, en sak är lite konstig förstås. Ja, så vadå? Ja, när jag släpper mig så lyfter hatten.